den här saluten i morse klockan 8 var signalen till att jubileumsfestligheterna har tagit sin början. Festligheter som har ett späckat program ända fram till söndag kväll klockan 21 då jubileumsutställningen slår igen sina portar och Åtvidaberg återgår i sina normala gängor igen. Utställningen, ja. Det är väl på den som man får den bästa bilden av hur Åtvidaberg har utvecklats under dessa 550 år. I korthet skulle man kunna säga att historien om Åtvidaberg är historien om kopparbruket som födde en världsindustri som idag räknar representanter i 130 länder. Det är alltså ur kopparhanteringen som Åtvidaberg har sitt ursprung. År den 5 maj 1413 är privilegiebrevet till bygdens bergsmän daterat. Ett brev som gav dem rätt att fritt bryta av den rikhaltiga kopparmalmen. Men berget var de bara nådigt några hundra år sedan tog malmen slut. Monument från en svunnen glansperiod är de många gruvtornen kring Åtvidaberg. Befolkningen var tvungen att söka sig nya utkomstmöjligheter och räddningen blev de stora ekskogarna. En träindustri etablerades och vagnshjul blev den första produkten sedan möbler. Trähanteringen sätter fortfarande sin prägel på köpingen och sysselsätter idag cirka 500 man. Men Åtvidabergskoncernen ger i Åtvidaberg dessutom också arbete åt tusentalet män och kvinnor inom mekanisk industri. Ja, alla jubileer ska ju innehålla något originellt. Och vad sägs om Åtvidabergs? Samtliga invånare i köpingen bjöds i eftermiddags på 2 helstekta oxar och 8 spegrisar. Ur det digra jubileumsprogrammet ska vi slutligen presentera följande. Prins Bertils avteckning av bysten över framlidet disponent Elof Eriksson. Mannen som satte köpingen Åtvidaberg på fötter igen efter en mycket besvärlig ekonomisk kris under början av 1920-talet.